Shit, så nu kör vi. Stream. Ja, jag håller fortfarande på. Ja, men Minecraft. Ja, vad är du? Ja, här är han ju. Oj. Eller nej, det är en mässmör. Alltså, de kan ju göra kopior av sig själva och allting. Ja, men nej, vad fan, det är ju lugnt. Du måste bara hålla koll på honom. Där är han. Du kan snubba. Va? Fan, var det där? Nej, det är fifar, det är fifar. Shit, vad rädd jag blev. Bam. Bam, bam, bam. Mangla fifa. Vad är han då? Här. Eller rassa mig bara, rassa mig bara. Rassa mig bara. Fort, grevsten. Det är launa. Åh, oh, shit, vad jag är bra. Oh my god, då kan jag bli det där. Fan, sjukt. Dead. Hey, your rampage. Easy. Okej, de har. Okej, nu måste ta den här skiten. Vi springer mid. Åh, shit, det är en snubbe kvar här va, eller? Nej. Det blir sån delay ibland bara. Ja, okej. Dö. Nej. Det låter kanske de bara. Jag bombar på med granater. Sound effect, OP. Det gör så att man blir bra som warrior alltså. Åh, nej. Suka blade. Ja, en tumme gör också att man blir bra på. En tumme. Ett lillfinger. Ja. För så bra han är ju inte, men. Han är här borta va? Ja, det här är han. Oh shit, är det bara jag som laggar? Ja. Oh. What the fuck, vad jag laggar? Simon, har du gjort någonting? Okej, okay, turn off Spotify. Turn off Battle.net. Alla bara står. Okej, jävlar vad mycket grej som händer nu va. What the fuck? Okej, oh, gå fram då bög, jag ska fan slå sönder dig. What the fuck? Alla rör sig som de borde, men jag kan inte trycka på några av mina spells. What the fuck? Burken Laggish. Exit Steam. What the fuck, jag råkar trycka på Big Picture på Steam. GG, nu kommer Burken lagga kuk. Du måste gå mid. Alltså, jag måste relogga alltså. För det är ju uppenbarligen spelet som fuckar. Ja. Hello boys. Hej Andreas. Lego teknik, motordriven bulldozer och snöskoter. Nej. Och så springer jag ju smart. Grevsten, hur många caps har de? Hur många caps har vi? De har två av en. Okej. Fixa så att vi har tre och de har noll. Ja, oh, fast alla är deras slag i mid, så det är lugnt. Okej, jag kommer in nu. Ja. Oh. Ja, oh, bra, vår ranger tar den där. Jag kommer alltså, nu. Det är inte tråkigt, min svärd är skittufft, men hammaren är mycket bättre att använda tycker jag. Ja, hitta en cool hammare då. Finns ingen cool hammare? Jo, tro mig, det finns jävligt många coola hammare. Ja, vad fan får man dem då? Köper dem inte på AH i alla fall. Alla där är så här fjuttiga och små. Nej, tro mig. Eller, det finns ett hammer skin som är hur ballt som helst. Det är inte en riktig hammare, fast det är transmog till en hammare.
Och där. Bam. Aha. Fuck vill du? Död neger. Bam. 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 Den där videon du skickade, fan vad rolig. Vilken då? Anomaly videon. Ja. En tiger är tott. En tiger är tott. Nej. Nej. Eller en grott då. Rösta mig. Vilken? Kan inte just nu. Ja, det är lugnt. Grevsten, gå och kappa pointen där uppe. En tiger är tott. Nej, men jag följer med dig. Det är redan 2 sekunder. Nej, nej. Okej, men stanna bara kvar mid då. Eller nej, kom till mig. Nej, kom inte till mig. Stanna mid, stanna mid. Fan, jag har börjat gilla granaterna för ett mycket nu. Oh shit, nu kommer det folk. Mm, jag kommer jag också. Jag vet inte vilken klass som är vilken liksom. Det där är en warrior och en thief. Ah, försök att evada den här din bitch. Ej, grevste, jag drog in henne. Ej, vi lusar quarren. Kom, vi går och tar dem. Eller nej, vad det? Abo! Det är Pimky shot. Kör vi. Ta kappa bara den här pointen. Gå inte för henne. Kappa bara pointen, Grevis. Det är så jävla mycket mer användbart att bara kappa. Just det, Grevsten, det jag menar tidigare. Kolla hur min gubbe hoppar. Helt jävla jämfot av bara. Jo. Det är min också. Mm. Det är skit homo ut. Inte när man står så här dock. Nej. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Det är lugnt. Okej, okay. Stanna. Nej, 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 vi kommer losa på riktigt. De har alla points. De har alla points, vi kommer losa. Låt mig bara. Jag sa låt mig bara dö. Det är bättre så. Ja, ah, okej, okay, man kan inte hoppa uppåt sådär. Grevsten, gå bara och... Jag menar, kappa en point eller något. Det är det viktigaste vi borde göra nu. Ja, ah, bra. She is on it. Bra. Det är fortfarande inte bra, men det funkar liksom. Alltså, Grevsten, låt mig säga så, man kan inte vinna en match bara genom att... Ja, vi vinner, det är lugnt, det är lama, det är helt... Vi vinner,
lugnt. Så. Mm, det gör vi. Jag tror fan vi gör det. Ej, Grevsten, det är en fif där borta. Bro, det gör jag ju. Ja. Jag är, alltså, jag vet. De liksom attackerar mig här. Jag behöver hjälp. Mm, håll bara bort dem. För jag kommer alltså nu. Ja, vi vinner. Vi vinner. Yes! Oh, oh my god, vad close. Oh shit, vad close det där fy var. Fy fan vad kul det är alltså. Easy. Uff, det där var en läskig. Det där var en jävlig.